God morgon. God morgon. God morgon. Hej Sebastian. Hej Tova. Jag har sovit lite längre, det är fredag idag. För jag har ju livestreams på torsdagar och då somnar jag jättesent. Så jag har lite sovmorgon på fredagar för att vila upp mig lite. Men inte idag, för idag hade någon möten. Ja. Så jag har så här lite halvt försökt sova med kudden över huvudet. Men det funkar inte. Fredag och lite lyxigare frukost med en äggmacka. Lingongrova med ägg. Och ett lite fruktigare te. Typ sörgårdste. Eller typ... vad heter det? Det godaste. Såhär black currant. Eller vad fan heter. Vad heter det på svenska? Det är det godaste i alla fall. Och så två suketter i. Den kombinationen är... ja, bästa som finns i hela världen. Jag ska ta och spela lite Stardew Valley nu. Här på morgonen. Ska ta en lugn och härlig dag idag. Inte stressa med något. Och jag har kollat på lite videos på YouTube om Stardew Valley. Så nu vet jag lite så här mer vad jag vill göra också. För jag kände lite så här att jag har fastnat. Men nu är jag liksom back on track. Och sen senare idag så behöver jag börja bygga ihop möblerna som vi har köpt. För igår så var vi på Ikea och vi köpte en hylla och en klädställning. Så de ska jag bygga ihop idag. Jag har satt på mig mina myskläder. Det här köpte vi igår. En sån här klädställning. Och sen är förpackningarna är en sån här Kallax hylla. Och det här kommer nog ta lite tid. För det är väldigt många delar. Det här kommer att bli grunden till själva väggen. För som jag har nämnt innan så ska jag bygga ett halvt rum till. Alltså det finns ju ingenting jag hatar mer än de här förpackningarna. Varför är det ingen öppning som man bara kan dra och öppna enkelt? Jag kunde inte hitta en kniv i heller och så har jag så här helt jävla värdelös sax som knappt fungerar. Aha, jag hittade beskrivningen. Jag ska vara duktig och kolla igenom den här först innan jag börjar. Men det är en sån här hylla. Jag ska bygga om den lite. För på själva sidan som är här. Som liksom är utåt mot vardagsrummet. Ska jag sätta på någon form av skiva. Så att den liksom täcks. Så att det ser ut som en vägg. Bygg den på en matta. Jag har ingen matta. Gudar, så mycket att bygga ihop. Jag ska vara lite strategisk i mitt bygge. Istället för att bara vara kaos överallt. Så jag ska faktiskt packa upp allting först. Så att alla grejer är uppe ur lådorna. Så att jag har en överblick på alla sakerna. Alltså jag är så svettig, jag har hållit på att så här lyfta upp denna och ja, ställa upp den, ta ner den, ställa upp den, ta ner den. Alltså den här, alltså jag tror det här är den svåraste IKEA-möbeln jag har byggt någonsin. För att allting
alltså går ut på att det är såna här träpluppar. Och det är det sämsta jävla skitet som finns. Jag ska säga det här att det här blir inte bra. Alltså ni ser här, det är såna här glipor liksom. Men det går inte att få in den mer. Det är samma sak här på denna sidan. Här är också såna glipor. Och just nu står den upp och ner. För jag var tvungen att sätta den på det hållet. För annars fick jag inte i skruven liksom. Den sista skruven. Och jag kan inte vända på den här själv. För då kommer jag att bryta sönder den. Så ja, jag kan inte göra mycket mer med den här idag. Sebbe kommer inte hem från sent ikväll för han är i Danmark med sitt jobb. Så ja, det får vara. Okej, den här är lite lättare att bygga. Men jag tror att det kanske går att fixa lite bättre om vi vänder den liksom så. Och om både jag och Sebbe typ hänger lite av vår vikt på ovansidan och typ trycker ner. Så att man kanske kan trycka ner det lite. Eller om vi har det så och jag typ bankar. Jag lägger en filt och så bankar. Och ser om jag kanske kan få ner det mer. Vi får se. Men just nu ser det inte så bra ut. Så jag blev så jävla varm i den mjukiströjan. Så jag bytte till t-shirt. Vi köpte en sån här klädställning. För att i alla fall kunna hänga upp några av kläderna. Typ på söndag så ska vi ta ut alla skrivborden och datorerna och sånt. Och sätta här på denna sidan. Så blir det ju tungt i kontoret. Och då ska vi flytta in kläderna från balkongen till kontoret. Och typ majoriteten av kläderna kommer bara få liksom få ligga på golvet på en filt. För att vi inte har någonstans att hänga det än. Men jag tänkte att några av kläderna, mest typ Sebbes kläder, för jag har typ mjukiskläder på mig ganska ofta. Men han har ändå så här skjortor och sånt som behövs hängas upp. Som han har på jobbet, så vi kan hänga upp det i alla fall. Lite längre fram när vi har köpt själva klädförvaringen, så tänker jag att vi ska ha den här till att hänga så här kläder som man har använt men inte riktigt vill lägga i tvätten ännu, utan man bara vill hänga upp dem. Alltså den här, alltså det är typ egentligen bara två delar man ska sätta fast. Okej, okay, let's go. Gud, nu slår jag nästan sönder lampan i taket. Alltså den lampan här i taket har uppe, den ska vi ta ner. Alltså, se på oss något i huvudet så många gånger. Typ den enda gången har gått här. Jag har slått i huvudet några gånger också, så den måste vi ta bort. Den är livsfarlig. Jag tänkte först att vi skulle köpa en ny lampa igår när vi var på Ikea. Men, alltså jag hittade typ ingen så här som jag tyckte om så mycket. Och sen så tänkte jag att vi ska testa först utan lampa, för att vi har ju de här små rosa lamporna. Och det kanske är tillräckligt så vi inte ens behöver ha någon taklampa. Den här var väldigt, väldigt enkel att bygga ihop. Sådär. Tada! Nu så ska jag ta en liten paus efter det här. Alltså, det var lite av ett gympass. Jag har hällt upp lite chips, det här är salt och vinäger. Så tänkte jag ta en liten Stardew Valley paus. Klockan är runt 5 nu. Jag behöver äta någonting. Alltså vi har knappt någonting hemma. Så jag funderar lite på om jag kanske ska gå till ICA. Och se om jag hittar någonting kul att äta. Jag vet inte riktigt vad jag vill äta. Jag är inte så här, jag är inte sugen på någonting. Och jag kan inte direkt komma på någonting jag vill äta. Så om jag kanske bara går dit och ser om jag hittar någonting som jag tycker ser gott ut.
Det var inte så mycket roliga grejer på ICA direkt. Det får bli oliver. Jag har aldrig smakat de här oliverna. Jag hoppas de är goda. Jag köpte en sån här ost. Jag köpte salta chicks. Så det får bli några såna. Och sen så köpte jag popcorn bara för att ha hemma. För både jag och Sebbe har varit sugen på popcorn nu i någon vecka. Och så har vi inte haft det. Mukbang! Jag ska testa en oliv. De var väldigt stora. Goda, men inte lika goda som de gröna oliverna jag brukar köpa. Det är typ såna, vad heter de? Ha, någonting på H. Typ grekiska oliver. De är godare. Det är samma. Oliv. Kärna. Jag tror inte du äter det. Jag tror inte det. Nej. Alltså våra katter, de är väldigt så här. De vill alltid lukta på maten man har. Så fort man har någon mat eller typ kommer gå dess metallik eller så. Så vill de alltid lukta. Men de äter ingenting. Alltså det enda de tycker om, det är tonfisk. Tonfisk i så här konservburk i vatten. Deras torrfoder, oj det blir två. Och deras kattgodis. Och de är väldigt specifika i vad. Antingen Dreamies eller den här dietmaten som vi använder som godis till dem. Men de tror att det är godis. Annars så äter de inte någonting. Ska vi smaka osten? Det här är inte min favorit. Ost. Ska ta lite på ett kex. Men där var mest bara så här, bara brieost typ. Och det var väldigt dyrt så jag blev lite snål. Så jag tog den som var på extra pris. Jag väntar på att Sebbe ska komma hem så att vi kan vända på hyllan tillsammans. Men alltså jag är så trött. Klockan är 20:12. Och jag måste ändå gå upp ganska tidigt imorgon. För vi ska till mina föräldrar. För att vi ska byta till vinterdäck. Bland annat. Så vi ska köra härifrån klockan 11. Och jag ska liksom duscha och tvätta håret på morgonen. Jag tänkte att jag skulle ha mitt hår naturligt. Och då behöver håret vara blött när jag stylar det liksom. Så jag kan inte tvätta det nu på kvällen liksom. Jag kommer vara så trött. Men jag gör min hudvård i alla fall. Så är den färdig. Så när Sebbe kommer hem kan vi fixa hyllan. Och sen efter det kan vi gå och lägga oss. Min order från Stylevana blir skickad idag. Jag har beställt en del hudvård därifrån. Men alltså det är nackdelen med Stylevana. Det tar så lång tid att få sina grejer. Alltså jag beställer grejerna för, jag tror nog det är mer än en månad sedan. Och det skickades nu. Och sen tar det liksom så här en månad att få hem grejerna. Så man behöver ha bra framförhållning. Vilket jag absolut inte har för jag har ingen nattkräm. Och ingen bra dagkräm heller egentligen. Så jag väntar verkligen på den beställningen. Okej, det här kan inte gå. Det här går inte då. Taket är för lågt. Jag kan inte. Håller du emot nu? Håll. Vi sätter den där skåren upp. Och skulle du såga till dem här sen? Ja. Precis vid uttaget. Det blir skitbra ju. Och sen så bara en spånskiva här bak. Det blir hur bra som helst. Säger jag redan klättrat i den. Har du det? Ja. Jag tyckte det var jättekul. Det går inte att göra någonting åt glappen. Det blir ändå
okej, så länge man inte tittar nära liksom. Och jag tror att det kommer se bättre ut sen när jag sätter fast skivan bakom liksom. Så det blir liksom en skiva här framför så här hela vägen. Så att det ser ut som en vägg fast det är öppet här så att det liksom kommer in ljus och så. Och så kan vi även ställa saker här uppe. Lite växter och sånt. Och så har jag tänkt att jag ska ställa dem här framför sen när skivan sitter på. Men det får vara allt för dagens vlogg. Vi ses igen i morgon. Ni får ha det så bra så länge. Hejdå!